känns som han, Simon här och välkomna till en vlogg! Beast Coast. Idag så hade jag tänkt att prata om hur jag ska förändra kanalen och göra lite ändringar på kanalen. Det är inte så stora ändringar, men ändå. Nu när julkalendern snart är slut så kommer jag ha mer tid till vanliga videos och fokusera på kvaliteten av dessa. Och det är någonting jag faktiskt börjat göra väldigt länge och börja med ett schema igen. För er som har varit trogna prenumeranter ett tag så vet ni att jag har haft ett schema en gång i tiden och jag tyckte det fungerade väldigt bra. Tills dess att allting blev utdaterat och tråkigt. Men här är mitt nya schema som jag har kommit på så jag läser upp snabbt vad det är. På måndag så har vi collabs, custom maps och flera spelare. Det är helt enkelt sånt jag spelar in med Emil, kanske någon custom map med någon eller sånt. Saker där jag aldrig är ensam. Kan även vara CSGO och sånt eftersom det är faktiskt flera spelare. Tisdag, livet som admin. Ganska så simpelt, livet som admin kommer komma här varje tisdag så att ni känner att ni hänger med vad som händer på Xplay. Onsdag, ledig eller eventuell specialvideo, vlogg, Dreamhack ETC. På onsdag så ska vara min lilla paus för att jag känner att en video per dag kan bli lite jobbigt ibland. Så en dag i veckan är nyttigt att pausa faktiskt. Men har jag en specialvideo, någon vlogg som är rolig, någon Dreamhack-resa, ni förstår det, så kommer jag lägga upp det. Torsdag så är det teknik, torsdag eller top 5 builds. Så teknik torsdag är min lilla nya serie som jag kommer att prata om lite senare i denna videon. Och top 5 builds vet ni nu vad det är. Det är min tävling på Xplay som kommer lite då och då. Fredag, då är det valfritt. Det kan vara allt från custom maps till survival games eller survival på Xplay. Helt enkelt, helt valfritt. Det kan även vara någonting som är på andra dagar också. Lördag har vi det efterlängtade 90 gek. Eftersom att ni verkar älska det så la jag det på lördagen. Så att ni har någonting att vakna upp till och kolla på. Söndag så har vi frågor och svar. Eller vlogs. Vi ska ha lite chill då och lära känna varandra. Okej, så det där var alla dagar. Det kan komma lite ändringar och så. Så just nu kan ni se schemat på hemsidan i beskrivningen. Det är min egna hemsida så jag har gjort en liten flik där. Den hemsidan kommer även göras om lite senare. Och anledningen till att jag gör ett schema är först och främst för min egen skull. Eftersom det är ofta att jag känner att jag vill spela in någonting. Men jag har ingen aning om vad jag ska spela in. För jag spelar in det jag vill spela in igår. Så det här schemat kommer förhoppningsvis ge mig mer tankar om vad jag ska spela in eftersom att jag varje dag redan har förbestämt det. Sen så har jag även beställt en liten egen julklapp till mig själv. Wow, forever alone. Nej, men den är till er också faktiskt. Jag har beställt en riktigt bra mixer och mikrofon. Den kommer leverera superduper ljud med kompressor och allt möjligt. Så det kommer bli riktigt nice. Men ja, jag hoppas att ni är taggade för en liten omstart på kanalen. Nej, men det lät drastiskt. Men ja, jag vill bara försöka leverera mer kvalitetsvideos. Och därmed så kommer jag göra ett schema så att ni vet när det kommer ut och vad som kommer ut. Och jag vet vad jag ska spela in. Och just det, jag glömde nästan bort. Tekniktorsdag. Tekniktorsdag är en ny serie som jag kommer starta där jag tar upp olika teknikämnen. Och hur någonting är uppbyggt inom tekniken, hur det fungerar. Och lite sånt med egna tankar, reflektioner och en hel del fakta också så ni får reda på någonting ni kanske inte vet. Bland annat hur Xplay-serverdatorer är uppsatta, kanske hur en DDoS-attack går till, självklart inte då hur man gör utan vad en DDoS-attack är och så vidare. Teknikrelaterade saker helt enkelt. Har ni några förslag på någonting teknikbaserat ni vill se? Så skriv gärna i kommentarerna. Så ska jag checka in det och får vi se vad det blir i episod nummer 1. Jag har lite planer faktiskt men vi får se. Skriv gärna i kommentaren. Har ni gillat att det är ett nytt schema så kommer jag att gilla videon. Annars så får ni det bra så ses vi imorgon. Hej då. Och nu tänker ni säkert men du följer ju inte ens schemat första dagen. Jo, för det här var valfritt.